Och låt oss säga det direkt. Sverige är på rätt väg. En liten stund om varför, sen ska jag prata om vad vi vill göra framåt. Alliansregeringen, förmodligen Europas mest reforminriktade regering, som har bytt bidragslinje till arbetslinje, som har gjort svart till vitt, som har gjort att fler får jobb, som har tryckt tillbaka utanförskap, som har ändrat skolan så barn får lära sig mer, som ser till att man nu får möta läkare när man söker vård, och som också har sett till att satsningar på kriminalvård, på rättspolitik har fått ökade resurser, som har en framtidsinriktad klimat- och hållbarhetspolitik. Den alliansregeringen har satt Sverige på rätt väg. Nu ska jag berätta hur vi ska vinna valet 2014. Vi ska göra det genom att vinna människors förtroende. En tredje gång, för att vi är bäst på att ta ansvar för Sverige och att lösa de samhällsproblem som vi ser. Vi ska visa att vi ser samhällsproblemen och vi ska göra utvecklingsarbete för att söka svar. Låt mig vara lite noggrann med detta med utvecklingsarbete. Vi har nu satt igång 5 stora grupper. Vi har det mest omfattande, det mest djupgående utvecklingsarbete som något politiskt parti har här i Sverige. Utvecklingsarbete, det handlar om att se samhällsproblem som stora grupper av befolkningen också ser dem. Där är redan många av partierna så att säga inte med längre. De löser problem som människor inte ser. Vi breda samhällsproblem. Sen börjar det bli svårt. För detta måste man utverka en genomförbar politik som tar den från A till B. Och, mina vänner, det ska göras inom ramen för en ansvarsfull ekonomisk politik. Det får inte plats allting. Då har man ett utvecklingsarbete som fungerar. Rätt samhällsproblem med rätt lösning och dessutom ansvarsfullt finansierat. Det är det parti ni är med i som har den idén. Det gör inte att vi lovar först. Vi lovar inte störst. Vi lovar inte mest. Vi lovar inte till alla. Men när vi säger något, då gäller det. Det är min övertygelse att i vårt land så finns många människor som behöver stöd på olika sätt. Stöd för att kunna leva ett bra eget liv och kunna fatta egna beslut. Ibland sviker politiken och en och annan säger att det visar att politiken har inte med detta att göra. Det tror inte jag. Politiken måste helt enkelt bli bättre där den idag sviker och inte fungerar. Därför att också i framtiden kommer människor behöva stöd av bra politiskt utformade förslag och system. Men det kan inte vara det enda svaret. Vid sidan av detta måste också finnas vår starka tilltro till människors egen förmåga att växa av egen kraft och vilja att få fatta egna beslut. Det är kombinationen av en politik till stöd och respekt för människors vilja och förmåga att stå på egna ben och fatta egna beslut som gör de nya moderaterna unika i svensk politik. Nu ska jag prata om Sveriges största samhällsproblem. Jobben. Hur ska vi få jobben att bli fler? Jag vill säga att jag tror att det är en av de svåraste utmaningarna som vi väldigt ofta underskattar. Och innan jag beskriver det så vill jag därför också beskriva lite av de mått och de ord och de siffror vi använder kring jobben och kring arbetslösheten. Och jag vill förvarna er för att det här kommer bli en jobbig passage. Jag kommer alltså både nämna svåra ord och siffror. Många av er kommer säga att ja, det är som vanligt, det här partiet är alltså fixerat vid det här med jobb. Och jag vill alltså bekräfta att så är det. Det är min övertygelse att ett parti som tar jobben på allvar vågar också prata om svåra ord och svåra resonemang. Därför, när vi pratar om jobben,
Då handlar det till börja med om sysselsättningen. Sysselsättningen. Hur många anställda har vi i ekonomin? De har vuxit i antal sedan 2006. Vi har gått från 4,3 miljoner i sysselsättning upp till över 4,5. Vi hade faktiskt en siffra igår som mätte nästan upp mot 4,6 miljoner människor anställda i vår ekonomi. Det är över 200 000 fler än när alliansregeringen trädde till. Det är min övertygelse att om alla ska ha jobb i Sverige, då behövs alla jobb. Och alla jobb behövs därför att alla människor behövs. Det är grunden helt grundläggande. Och jag vill säga att detta är djupt ideologiskt. Därför vi har en stor skillnad i syn på de här grupperna mellan oss och våra politiska motståndare. Den mest attraktiva arbetskraften, ja, den beskriver ju stora vänstergrupper mest som samhällsparasiter. Anders Borg skulle säga att där har vi några av de absolut bästa skattebetalarna. Jag ser gärna till att de blir fler. De behövs. De har ansvar. De får Sverige att fungera. Den breda gruppen löntagare, ja, den ser väl vänstern mest som potentiella fackmedlemmar. Men för oss så handlar det om de som får Sverige att hålla uppe och fungera varje dag. Den tredje gruppen, delen, den vill svensk vänster inte ha överhuvudtaget. De jobben, säger man, ska inte försvinna. De är mycket konsekventa. I varenda del bekämpar de alla förslag som möjliggör att den här typen av arbetstillfällen kan bli fler. Och de står i TV och säger att vi behöver ingenting av detta. Vi behöver bara utbilda oss lite till så försvinner behovet av den här typen av jobb. Då stänger man ner en stor del av det som får Sverige att fungera. Då stänger man ner det som ibland också går in i delar av arbetsmarknaden ingen har varit förut. Där det inte är säkert att det blir nya jobb, men där någon måste få testa. Det experimentella kommer att försvinna. Det är i grunden en djupt ideologisk fråga. Är det som svensk vänster säger att de här jobben ska försvinna? Trots att människorna blir kvar. Och förmodligen med deras politik kommer att förtidspensioneras och föras ut ur arbetskraften. Eller är det som vi säger att i vårt Sverige så behövs alla jobb därför att alla människor räknas och behövs.